pratar. Va? Det är så kul att höra hur du pratar. Du kan ju berätta någonting om dig själv. Kan du sätta på Håll Jesper? det här. Jesper. Jag vill sova. Vi ska Uppsala på en gång. Du ska inte bli tokigt för dig. Jag filmar Jesper redan så här gången. Jag tar direkt den när jag... Filmar när han pissar då? Alltså inte så enkelt. Inte tidsmässigt. Kan jag göra så. Det är nästan lättare med bagage och allt sådär. Är du ute i stationen så kommer du hämta mig och Sisa sen. Hur långt går det hem? Vad jävlar. Jag vill ringa mamma Jakob och säga att vi kommer om 1,5 timme. Gör vi? En timme och sen en halvtimme till. Ja, Mm. vet du vad du gör? Ja, det vet jag gör. Hörru, du ringer inte. Ja, bra. 0, 1, 8. Alltså, vad håller du på med? Hörru, du visar inte det där för någon. Nej. Men jag skulle inte ringa dig. Jag skulle inte ringa dig. Slå numret Jakob. Ja, jag gör ju det. Från Adam Bäckström, Lars Wiklund. Det är det enda som finns. Ska du slå numret sen? Ja, men jag har ju gjort det. Har du inte alls det? Jo. Men om vi visar bara hur man får fram tangenterna på den där så... Erik. Va? Ja, hej. Det är Jakob. Vi är där på 1,5 timme. Va? Ja, vi kör så fort vi kan till er. Och farmor har inte känt till den nya bebisen. Får jag prata med mamma? Tyra? Hon var för fin. Igen. Alltså hon kollar hela tiden på den filmen. Det är Gustav Jakob. Ja. Ska jag prata med han? Pappa vill prata med dig.